Jag heter Stina Westrand och jobbar som botanist här i Göteborgs botaniska trädgård. Och nu så sitter vi här i Landeriträdgården som är den formella trädgården som ligger vid det stora gula huset, Stora Änggården här i Botaniska. Och här så har vi en massa gamla kulturväxter från Västra Götaland. Och vi är vad man kallar för ett klonarkiv. Och det innebär att vi bevarar gamla växter från regionen och en av flera ställen i Sverige som bevarar såna här växter. Och vi är ändå en del av det som man kallar för POM, programmet för odlad mångfald. Och det är just en nationell satsning för att bevara kulturväxter, både fruktträd, rosor, krukväxter och som vi har här, perenner och lökar och knölar. Och att vi är ett klonarkiv, det betyder att vi har som säkerhetskopior av de här gamla kulturväxterna. Och så finns det fyra av dem i den nationella genbanken som ligger i Alnarp på SLU, Lantbruksuniversitetet där. Och det som vi sitter bredvid här nu, det är en pärletenell. Och den har en rolig historia, för den kommer från Orust och från Rosas trädgård på Orust. Och den här pärletenellen, den har då gått i arv till Rosa från hennes mamma Tyra. Så att den här vet man att den har odlats före 1940. Och den är verkligen fin här nu och prasslig som en pärletenell. Och så är det så att några av de här gamla kulturväxterna, de här perennerna, de kan man hitta i handeln under varumärket Grönt Kulturarv. Och en sån, det är den här, en brittsommaraster. Den säljs under namnet Axel Tavner. Och den kommer faktiskt från Skåne från början. Ja, och alla de här perennerna som jag har här, de har ju då programmet för odlad mångfald, POM, lyckats samla in. Och då har det varit så att under en lång period så hade de, man kallar det för olika upprop, där de bad allmänheten att skicka in tips om gamla kulturväxter som de hade i sina trädgårdar eller kände till. Och så fick de in tusentals tips och hade sedan olika inventerare som var ute i Sverige för att besöka de här trädgårdarna och samla in historier och växter. Och efter det så provodlades växterna nere i Alnarp i Skåne, och de som var mest odlingsvärda, de tog man sedan in i den här nationella genbanken, och det är sådana växter som sedan har hamnat här i vårt klonarkiv.